Fullmånen, jag undrar, vad lyser den för? Någon mening ska det väl vara. Den hänger i luften bara, men inte för att det stör, men inte gör det mig glad, sa Ann-Katrin Rosenblad. För tänker man efter, så är den ett lik som lyser på oss om natten. Där finns varken luft eller vatten. Vi speglas den i vår vik, men den ligger på lite para, sa Ann-Katrin Rosenblad. Du håller min hand, sa Ann-Katrin. Berätta varför du gör det. Tror du att du får någonting för det? Nej, karar i ena svin som svamlar om kärleksglöd. Men månen är kall och död.